Hej, jag heter Joakim. Dessa tuffteckningar är som minnesfragment ifrån Bergen-Belsen, koncentrationsläget som tjej Stojka hamnade i sist. Hon hade väldigt svårt att prata under flera år om vad som hände i det här koncentrationsläget. Så detta fick bli bilder som fick prata om det som har hänt. I lägret fanns det precis nästan ingenting. Det fanns varken mat, kläder och knappt tak över huvudet. De fick finna lösningar hela tiden för att kunna överleva, för att kunna klara en och en dag. Som ni ser här på tavlan så har hon målat med händerna. Och här ser man hur fingrarna bildar människokroppar. Hon använde ofta händerna när hon målade. Tjej Stojka har väldigt ofta solrosor i sina målningar. Och de får symbolisera glädje och lycka. Nu har ni sett lite av tjej Stojkas tuffteckningar. Egentligen skulle jag vilja att ni använder flytande tuff. Men det antar jag att många inte har hemma. Då får man ta det som man kan använda som finns i hushållet. Det skulle tjej Stojka ha gjort. För den här uppgiften så behöver ni te. Ta en halv deciliter varmt vatten och låt en tepåse ligga och dra i 5-10 minuter. Vi behöver också en pensel för att kunna måla med teet. Teet beter sig lite som tuff, men man får ofta jobba i flera lager och låta teckningen torka emellan. Jag tänkte att jag ska måla ett träd. Nu har jag lagt mitt första lager. Nu måste jag låta det torka en stund. Nu har teckningen torkat lite. Då kan jag gå in med lite mer te för att få mörkare nyanser. Men ni ser hur fint det blir med olika nyanser. Teet lägger sig lite sporadiskt över pappret. Och man kan leka lite med nyanserna i trädet. Tänkte vi kanske ska ha lite grenar som syns. Lite gräs. Här har jag ett exempel på hur det ser ut när det har torkat. Som ni ser så blir det olika laveringar, genomskinliga fält. De skapar fina mönster och färgskiftningar i det du gör. Du kan gå på teckningen flera gånger och låta den torka emellan. Lycka till! Här har jag gjort lite exempel på hur det kan bli med olika matvaror man har hemma. Ni kan ju testa själv vad som fungerar. Det här är te. Det här är gurkmeja i vatten. Det här är kaffe. Och där har jag använt lite rödbetssaft. Vad kan man mer använda för att skapa sitt eget konstverk av det man har? Testa! Nu tänkte jag visa hur man gör solrosor. Tjej Stojka älskade solrosor. Och här har jag gjort en i papper. Nu ska jag visa hur man gör det här. Häng med! För att göra en solros så behöver ni 2 gula papper, ett svart papper för att göra mitten på solrosen,
Ni behöver en sax, ni behöver en pastellkrita och ni behöver en blyertspenna. Först börjar man med de gula papperna och viker dem en gång på mitten. Så. Och så viker man ännu en gång. Sen tar du saxen och så klipper du ett solrosblad. Så. För att göra mitten så behöver man använda en svart sak. Och då kan man använda ett kärl eller någonting man har hemma. Som mall för att sedan klippa ut en cirkel. Då kan man välja att göra bladen lite kurviga i formen genom att dra en penna så här. Det gör att solrosen blir lite mer levande. Man kan också dra den över en bordsskiva, bordskant. Nu är det dags att limma. Nu kan man välja om man vill rita lite frö med en krita. Man kan också välja att göra en pappersmitt. Där jag har fransat papper och snurrat och satt fast. Lycka till!